I detta avsnitt kommer jag att gå igenom hur man hanterar fönster. Fönster. Engelska ordet Windows betyder fönster. Operativsystemet heter Windows för att vi använder oss av fönster när vi använder datorn. Ordbehandlaren är ett fönster. Webbläsaren är ett fönster. Utforskaren är ett fönster. Jag kommer berätta mer om den senare. Det är standard för nästan alla fönster att vi kan ändra storlek, minimera, maximera, återställa och stänga dem. Längst upp till höger i ett fönster har vi tre knappar. Till vänster har vi minimera-knappen. I mitten har vi maximera eller återställ. Till höger har vi stänga fönster-knappen. När vi klickar på minimera ett fönster så stängs inte fönstret utan den läggs ner i aktivitetsfältet. Vi kan se den blå randen under ikonen som vi pratade om i föregående avsnitt. När jag klickar på ikonen i aktivitetsfältet så kommer fönstret upp igen. När vi klickar på maximera så kommer fönstret att fylla hela skärmen. När vi har klickat på maximera så byter knappen funktion och blir återställ. Återställa betyder att fönstret går tillbaka till föregående storlek och position. Om vi klickar på stäng så kommer vi att stänga fönstret. Programmet stängs av. Om jag drar ett fönster längst upp mot kanten av skärmen kommer den att maximeras automatiskt när jag släpper musknappen. När jag drar den till vänster sida och släpper musknappen så kommer den ta upp halva skärmen på vänster sida. Samma sak när jag drar den till höger sida. Om jag drar den rakt ner så kommer ingenting att hända när jag släpper musknappen. För att ändra storlek på ett fönster kan vi göra på olika sätt. Ett sätt är att ställa musmarkören längst ner till höger så att musmarkören byter utseende. Håll in vänster musknapp, släpp den inte och dra musen åt olika håll så ser du att fönstret byter storlek. När du är nöjd med storleken så släpper du musknappen. Detta kan du göra i fönstrets alla hörn. För att göra fönstret smalare eller tjockare, ställ musmarkören på höger eller vänster kant av fönstret så att musmarkören byter utseende. Håll in vänster musknapp, dra musen åt höger och vänster så ser du att fönstret byter storlek. När du är nöjd med storleken släpper du musknappen. Det är samma sak när du vill göra ett fönster längre eller kortare. Tack för att du tittar på denna video. Glöm inte att klicka på prenumerera. Ha en fortsatt fantastisk dag. Vi ses i nästa video.